tack för uppvisningen. Ja, tack själv. Ja, det känns ju riktigt jäkla skönt måste jag säga. Det var bra spel och framförallt en helt annan situation idag. Hur lugn som helst innan match, kände mig väldigt avslappnad. Jag kunde verkligen njuta av situationen och njuta av att få vara på plan igen. Så att, ja, det var underbart. Känner du att ni håller på att växa ihop som ett dubbelpar? Ja, alltså, vi känner varandra väldigt väl. Vi har ju tränat mycket innan. Men framförallt förra matchen kändes det som att vi ville vinna och vi hade pressen på oss att vinna. Idag gick vi ut mer avslappnat och kunde njuta och dra nytta av situationen. Så att, det kändes riktigt gott. Hur mycket betyder stödet? Ja, men det är klart, det är ju att spela på hemmaplan och få njuta av Kungliga Hallens härliga atmosfär. Det är oslagbart och det är som jag sagt tidigare, vinna i Stockholm Open i singel är den största singeltitel jag har och den skönaste också. Så att, det är ju alltid lika härligt att vara här tillbaka. Det är ju två riktigt, riktigt bra singelspelare vi möter och de slår ju på bollen hårdare än alltså de flesta, så att det går ju fort i början, tar lite tid kanske att vänja sig vid det, men alltså det är bra alltså. Vad är det som gör då att ni håller ihop det i super tiebreaket? Nej, men det är ju så, man vet ju att ett super tiebreak är väldigt långt. Det är det man brukar säga, det är långt spelningen var det, om man ligger under med 6-1 eller har 6-1, du vet, det är 6-1 känns ju, nu är det långt kvar, men det är inte det. Jag menar, vi har 6-1, jag servar två gånger. Jag tror att det var en jättebra retur när Jonas bryter in och sen har vi en poäng när går fram och tillbaka lite. Va? Så vi tappar båda de två, då är de ju kapp igen. Men det är bara och liksom, den otroligt tråkiga klyschan passar bäst i ett supertabback, bara en boll i taget. Du försvann ut för behandling efter första set. Nej, men alltså, jag måste ha jagat ett uppkast lite för snett och liksom känna att jag sträckte till mig lite och så och tyckte jag tänkte liksom att fan jag tar den medical, va? Och så kallade ut Jeff och då sa han att han kunde inte knäcka mig där, för han behövde en bänk för det, och så gick vi in och så fick han lite knäck, och det är som sagt de som har lite ryggproblem vet ju, när man väl får en liten sån knäck så släpps ju allting, så att jag kom ut i andra sätt och kände mycket mycket smidigare. Vad är hans stora styrka då, Jonas, som dubbelspelare? Ja, jag vet inte, just nu är det väl att hans största styrka nu är väl att han inte förstår att han inte ska vara så här bra. Nej, men alltså hans stora styrka, han har alltid varit en sån otrolig fighter. Han är liksom motsatsen till mig. Han har liksom alltid bara borrat ner huvudet och kämpat och bara liksom kämpat. Det är lite det som vi jobbar med och vi har försökt i år för mig att bli bättre, men det verkar inte vara så lätt, men alltså, han har varit en av världens bästa rutinerade hela tiden och idag, jag menar, han gör det också. Han får alla NHL, för jag känner att han är på, så att det är en bra tennisspelare. Säg någonting om Robert Lindstedt, hans stora styrka. Nej, men han har ju ett väldigt bra spel, han kan ju det mesta och ibland måste han glömma att de här misstagen, det är lite det, han är en perfektionist ute på plan och han har så jävla bra spel och grundförutsättningar, så att han ska bara försöka släppa de där bollarna lite oftare, så kommer han vara topp 5 här inom kort igen. Jonas Björkman i en semifinal i 2013. Ja, det var väl lite mer än man hade hoppats på. Visst stack man ut hakan lite och sa att man ville vinna. Men sen när man såg lottningen och det var så pass många bra par med, så kände man ju att det beror ju lite på. Men det har gått förvånansvärt bra. Returtagningarna känns ruggigt bra. Och det har bara blivit bättre och bättre.